Välkommen till IFK-TV. Välkommen Mark Nordqvist, målvakt. Och du spelar tredje säsongen i Grönvitt, som sagt. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. I onsdags, ja, då fick du chansen att vara med i öppningselvan i Champions League-kvalet mot Legia Warszawa. Berätta lite om hur det kändes där. Nej, det kändes helt fantastiskt. Det var grym atmosfär där på läktarna. Det var en liten överraskning också att jag fick spela då. Och sådär, när jag inte spelar så mycket, så det var helt fantastiskt att få spela den här matchen. Något man alltid har drömt om att spela inför en sån där läktare och en sån där match också. Minne för livet, kan man säga det? Jo, absolut. Kommer nog komma ihåg det här länge. När fick du veta att du skulle stå från start i den här matchen? Det var väl egentligen efter träningen där vi gjorde på tisdagen där i Warszawa då. Så ja, det var då jag fick reda på det. Skulle du ha föredraget fått reda på det tidigare, eller var det bra att få det lite senare? Jag tror det inte spelar så mycket roll egentligen. Mm. Jag visste, jag hade ändå tiden att förbereda mig på att spela. Och även om man inte spelar, så förbereder man sig ändå på att spela. Att man måste hela tiden vara beredd, även om man sitter på bänken. För man vet aldrig när man får chansen. Och då gäller det att ta den så. Poliseskorter, autografjägare och en inramning med högljudda fans på arenan borta i Warszawa. Hur påverkar det här dig som målvakt i den matchen? Jag tycker det bara är roligt sånt. Det var lite häftigt att få den där poliseskorten från flygplatsen och runt där i Warszawa när man får den här bussen. Det kändes tryggt ändå. Hela. Man har ju hört lite om fansen och sådär, men jag tyckte det inte var något problem alls. Det var bara roligt då. När man kom ut där från hotellet och skriva lite autografer till sådana som hade printat upp till och med bilder på alla spelare och sådär. Det var roligt. För laget då i den här Champions League-kvalet, hur skilde sig uppladdningen i den här Warszawa-matchen mot en då, om vi säger, vanlig ligamatch? Den skilde nog inte så mycket. Det är liksom vi tar varje match som viktig. En match i taget, som jag vet att det blir ganska tjatigt när vi säger spelare, men det verkligen är så. Och alla matcher är lika viktiga för oss. Och såklart så blir det ju lite annorlunda ändå när det är Champions League. Vi har inte varit med om det här förut och kanske en lite annorlunda känsla. Men uppladdningen sker nog exakt likadant. Du har också debuterat i landslagssammanhang här under våren. Berätta lite om det här. Jag fick väl första uppkallningen här i våras då. Och det kom lite oväntat faktiskt. Jag var inte beredd på det heller. Men sen när man var där, så det var grymt sköna spelare som var där. Och man kom in bra i laget. Man tänkte ju att de pratade lite, liksom, att de bara pratade finska och sådär. Men det var några svenskspråkiga där och alla var välkomna och pratade engelska. Och så gjorde man två bra matcher på det också då. Och så fick man den här andra uppkallningen nu. Lite synd med den där skadan jag hade, bara att jag inte kunde fara på den. Men jag hoppas det kommer fler chanser. Mm. Du känner inte av skadan alls nu längre? Nej, det gör jag inte. Ni kommer alltså nu ur Champions League-kval och ska nu då kriga i ligan om en toppplacering förhoppningsvis. Är det svårt att ladda om tills imorgon och matchen mot HIFK? Inte för min egen del. Jag kan ju bara prata för mig själv. Men alla matcher är lika viktiga för oss. Och nu har man varit med om det här i Champions League. Så det är bara att switcha tankarna till den här HIFK-matchen nu. Och gör exakt som alla andra matcher och äta bra. Och vi har haft en lång resa, så det gäller verkligen att vara noggrann med uppladdningen. De kommer alltså på besök HIFK imorgon klockan 16 och har med sig drygt 300 fans hit i Wiklöf Holding Arena. Bra stämning kommer det säkert att bli. Vad tror du om matchbilden imorgon? Jag tror det kommer att bli en fartfylld match. Där jag vet att HIFK brukar vilja spela lite kortpassningsspel och sådär. Så det kommer att bli en rolig match att se, med mycket krigande också. 300 borta fans vid ena målet. Är det någon skillnad för dig som målvakt att ha den här väggen med fans bredvid dig då? Eller stör det, eller är det inspirerande just det här som då kommer det utspelas imorgon?
Nej, jag tycker nog bara det är roligt ju mer det hörs på läktarna. Att såklart vill man ju helst höra egna ramsor och egna laget, så det vet jag att jag har hört många gånger också här på VH, och vi har fantastiska fans som har visat att de verkligen kan mäta sig i Finland med de bästa här. Och HIFK, de har också en grym hejarklack, båda IFK-lagen tycker jag har. Det är nog bara roligt att höra mycket på dem. Vi just utsparkar och sådär, så hör man att ibland att det kommer ett trumslag eller att de klappar extra hårt eller någonting. Påverkar det överhuvudtaget en utspark? Det har jag tänkt på. Det beror väl lite på hur den känslan man har inför matchen, men nej, det tycker jag inte. Hur är då HIFK att möta, tycker du? De är nog ganska tuffa. De har lite underpresterat i år, tycker jag, i serien. Men de har lirare som Pekka Sivola och Johan Mäkelä som är väldigt bra i boxen. Och HIFK gillar just att komma med de här kvicka inspelen mellan målvakt och backlinjen där. Så det gäller att stå rätt i boxen då. Och också ha rätt position som målvakt. Så jag tror det kommer bli en tuff match imorgon. Den här 10 000 kronors frågan. Vad behöver Grönvitt tänka på för att ta hem 3 poäng imorgon? Ja, du. Vi har ju möte efter träningen idag lite om vad vi behöver tänka på och sådär och vad vi ska göra. Men jag tror vi behöver det främst uppladdningen vi före och ställa om bra från Champions League-matchen och verkligen gå in för det här till 100%. Det tror jag är det som behövs, att vi inte underskattar dem. Annars då? Träningen tar mycket av din tid såklart, men vad gör du annars på fritiden när du inte spelar fotboll? Ja, jag hänger mycket med kompisar. Det är skönt att få lite fara med kompisar och skippa det här fotbollssnacket ibland. Och ha lite annat än just bara fotboll. Så det gillar jag. Också serier kollar jag mycket på. Det gillar jag. De andra, eller några andra i laget spelar lite golf och fiskar. Är det någonting som du har fastnat för? Fiske. Så kan jag nog fara ut och fiska någon gång ibland. Men golf. Så tog jag green card förra året också. Men jag har inte riktigt fastnat för det. Jag bara hamnar i bunkersen hela tiden. När ni fiskar, säger ryktet att det ofta blir tävling av det. Mm. Är det så? Är ni tävlingsinriktade när ni gör? Vi är nog tävlingsinriktade i det mesta vi gör. Men jag vet, de här Tommy och Brian och jag vet Vadden förra året också. De är på att tävla mycket och Debra var med. Mm. Men jag har nog aldrig varit med och fiskat lite så här tävlingsfisket. För mig är det mest bara skoj. Lite avslag. Okay. Tack Mark Nordqvist för pratstunden. Då hoppas vi ses imorgon på Wiklöf Holding Arena klockan 16 då HIFK kommer på besök. Tack så mycket. Det var roligt att vara här.